hej. Vad spontant att vi står här. Ja, faktiskt. Ja. Mitt ute i skogen. Vad gör du här? Eller, vi håller på att göra reklamfilm. Ja, ja. Vi håller på med väldigt mycket saker. Bland annat just nu gör vi reklamfilm för regionens etableringssatsning. Mm. Så att fler kommer till oss och hänger. Och den var i alla fall vi nöjda med. Vi är nöjda med den. Ja. Och då tänkte vi ta chansen att också ta en liten kort film och snacka med våra härliga delägare. Exakt, det blev smart. För det är väldigt mycket på gång. Mm. Det är det. Mm. Och vi har gjort ett årsjul, ett kalenderjul för 2021. Ja. Med en massa evenemang. Mm. Berätta lite kort vad vi har för någonting närmast på gång. Ja, närmast som är på gång nu, det är då att försöka få ihop en skidtävling veckan efter Vasaloppet, en ungdomstävling då. Det är ju som det ser ut just nu med corona och allting, så är det ju inte i dagsläge jättelätt att få till någonting. Men det kan vi få till och då ska vi ta chansen att göra det. Och det är lite synonymt med hur vårt årsjul ser ut. Vi håller på verkligen att flytta ut, använda området runt omkring tunneln till väldigt mycket istället och se oss som att vi gör evenemang året om som vi använder både inomhus miljön och även utomhusmiljön. Ja. Och det är väl grundtanken också lite, att de här utomhusaktiviteterna ska skapa besöksnäring in i tunneln också. Så det blir liksom en win-win situation här då. Och det också skapar aktiviteter som också ger mer pang för pengarna för företagen runt omkring på ett bra sätt. Ja, det är också ett stort mål för oss egentligen, att försöka lyfta in hela företagsklimatet in. Precis. I våran. Och vi har just nu en upphandling på höghöjdsbanan som ligger ute med flera intressenter. Förhoppningsvis kommer vi kunna ha en höghöjdsbana på plats inför sommaren. Mm. Som i sig också skapar bättre aktiviteter för alla träningsgrupper och sånt som är hos oss. Men också kan attrahera en helt ny kund. Mm. Och sen håller vi på med detaljplan. Jajamän. För att eventuellt kunna få till boende och andra aktiviteter. Det är mycket häftigt på G. Ja, det är så himla mycket roligt. Och också kolla på olika typer av finansieringslösningar. För vi behöver få loss lite mera mjuka pengar att jobba med så att vi kan göra allt det här som vi tänker oss. Och det var därför du ville träffa mig. Ja, exakt. Här ute. Ja. Jag ska se om jag har något på mig. Ja, har du kanske. Nej, men om inte du har någonting så kanske några som lyssnar på det här har. Absolut. Ja, okay. Nej, men det är som sagt, vi jobbar på och som du sa då, vi försöker att se på lite nya lösningar. Mm. Och summerar man 2020 så lyckas ju vi gör samma resultat som året innan. Det är för lågt, det vet vi. Däremot så gör vi ju besöksrekord. Mm. Vi, det är kul. Och riktigt bra, där vi också nu enkom på det också mäter skidåkande. Förr mäter sig totalt antal besökare. Nu är det besöksrekord, men bara också att det är faktiskt skidåkarna som är räknade. Nej, men det märkte vi ganska tydligt att det var ju ett uppsving med då skidåkare, tycker jag. Framförallt på höstkanten, oktober. Och vi gjorde också en del undersökningar som visade att av pengarna som spenderas så spenderas 50% i tunneln och 50% på företagen runt omkring. Så man kan ju också se den där effekten redan. Ja, precis. Ja, den är intressant och viktig att få med sig. Mycket viktigt. Mm. Nu är vi i vägen. Ja, vi är det. Vi får flytta oss. Lite filmproduktionen här. Vi får passera bakom kameran. Det där.